Vad tycker du om att flytta till garnisonen? Ja, det är både och. Spännande på sitt sätt och kanske skrämmande. I kvarteret Garnisonen i Stockholm står en byggnad som jag inte riktigt kan släppa taget om. Det här är en koloss som blev som en symbol för den offentliga sektorn i Sverige. Vi kommer att få besöka helt okända platser och rum, och med unikt filmmaterial från 70-talet blir det här en tidsresa både över och under jorden. Men vänta nu, är den här specialbyggda datahallen i källaren fortfarande kvar idag? För det var här den svenska militären gömde sin superdator en gång i tiden. På plats i Östermalm i Stockholm, där ett enormt kvarter sträcker ut sig. Som namnet antyder har området en rik militär historia med anor från 1800-talet. Men idag ska vi rikta blicken mot något helt annat. Det imponerande kontorskomplexet Karlahuset. Vi kommer springa mest omkring under jorden i de stora källargångarna under huset. Men vi kommer klippa in en hel del arkivmaterial från unika filmer från 70-talet. Den explosiva tillväxten inom den statliga tjänstesektorn ledde till en akut brist på arbetsutrymmen i Stockholm. Och i början av 70-talet stod Karlahuset färdigt och blev under många år en symbol för statlig förvaltning och svensk byråkrati. Byggnaden med sin brutala arkitektur blev norra Europas största kontorshus. Men för att undvika förväxling med hela kvarteret Garnisonen under byggnationen fick den nya byggnaden initialt namnet Karlahuset, men vid invigningen ändrades dock namnet till Garnisonen. Vid projekteringen av Karlahuset visste man bara en sak. Det skulle rymma flera olika statliga förvaltningar, men exakt hur många eller vilka, det var ju ännu oklart. Därför byggdes huset stort med en flexibel och generell planlösning, anpassad för att enkelt kunna förändras efter behov. Inför inflyttningen byggdes flera provrum med olika färgsättningar och möbleringslösningar för att testa och utvärdera olika alternativ. 1972 stod Karlahuset klart och blev Europas största kontorshus, vilket märks på flera olika sätt, bland annat här nere under jorden. Det här är den så kallade mångången, en gigantisk korridor i en av de 2 källarvåningarna som sträcker sig hela 350 meter. Sammanlagt finns här inne 6,5 kilometer korridorer, 2300 rum och 2800 dörrar. Runt om i hela huset finns håligheter och schakt som en gång var en viktig del av husets infrastruktur. För här fanns tidigare ett sinnrikt system för postdistribution i Karlahuset. Ett konvejersystem som transporterade små burar genom hela byggnaden på väg till de olika kontorsplatserna. Inga spår förutom diverse håligheter som vi ser finns kvar idag. Den dagliga driften av Karlahuset på 70-talet krävde en imponerande arbetsstyrka på hela 250 personer, och bara telefonväxeln i sig bemannades av 30 personer. Det här är den massiva sprinkeranläggningen som fortfarande är i bruk. En vacker installation med ursprungliga läderdetaljer i perfekt originalskick. Här nere i källaren fanns det till och med en skjutbana en gång i tiden, men tyvärr finns inte den kvar. Däremot finns faktiskt här fortfarande en squashbana. Att Karlahuset är en stor byggnad märks självklart även under marken. Här finns hela 2 källarplan med en yta på över 40 000 kvadratmeter. Här och där finns djupa schakt med okända funktioner. Stor är även elräkningen som ligger på cirka 1 miljon kronor per månad idag.
Upp till 5 000 personer kunde arbeta samtidigt i kvarteret Garnisonen, vilket krävde en väl fungerande infrastruktur för att kunna hantera bland annat lunchserveringen. Och för att möta det stora antalet matgäster behövde man därför bygga ut köken även här nere i källaren. Under 1970- och 80-talet huserade byggnaden flera stora statliga förvaltningar och de producerade enorma mängder dokument. Och för att hantera det här behövdes gigantiska arkiv som finns i källaren. Idag används arkiven fortfarande, bland annat för att lagra filmer, böcker och annan media. Markytan ovanför källarutrymmena är byggd för att klara tunga fordon och här har det till och med funnits skyltar som visar var stridsvagnar kan ta sig fram. Nu ska vi ta oss till en märklig konstruktion som omfattar båda källarplanen. För vid mitt första besök under Karlahuset noterade jag ett antal flyttbara betongblock i golvet och märkligt väl tilltagna stålkonstruktioner både på väggar och i taket. Spekulationerna var naturligtvis många, men för att förstå syftet med det här måste vi ta oss ner till den nedersta källaren. Här nere i det här större rummet stod tidigare gigantiska transformatorer som försåg hela byggnaden med el. Men efter en modernisering blev de överflödiga och för att kunna flytta ut de här var man tvungen att öppna upp både tak och golv i källaren. Först därefter kunde transformatorerna lyftas ut. Och de stålbalkarna vi ser här idag installeras efter ingreppet som en ersättning för den ursprungliga gjutna konstruktionen. Planer finns idag att använda det här generatorrummet till ett energilager i framtiden. De här signaltutorna uppe på väggarna i transformatorrummet är varningssystem för brandbekämpningen som skedde med kolsyresläckare eller koldioxidsläckare. Om vi pausar bilden där ett tag så ser vi där uppe där ficklampan lyser precis vid lufttrumman där så är det lite ljusare. Och det är ju själva garaget som vi var precis innan vi såg den här bilden. Det här unika filmklippet är faktiskt Sveriges första timelapse-inspelning med en byggkamera. Det ägde rum här under cirka 1 års tid. Studenter från Arkitekthögskolan riggade upp flera olika kameror för att dokumentera byggprocessens olika framsteg. Runt båda källarplanen löper ett utrymme mellan betongen och berget. För i princip kan man gå omkring här runt hela Karlahuset på det här sättet. Dessutom finns fortfarande ölburkar kvar från byggåren från 60-talet. Om man räknar med de andra byggnadernas källargångar i kvarteret Garnisonen sträcker sig den här underjordiska passagen över 1 kilometer. Många av de här bortglömda rummen fyller faktiskt olika funktioner, främst som förvaringsutrymmen. Och mitt i en av dem står en oansenlig bur fylld med keramiska plattor. Men de här plattorna är bara en liten del av de cirka 11 500 kvadratmeter originalplattor som en gång monterades. Det här är en otroligt viktig detalj för att kunna återställa golven till originalskick om skador skulle uppstå. Trots den omfattande underjordiska konstruktionen finns inga moderna skyddsrum under Karlahuset. Tanken var att den närliggande tunnelbanestationen Karlaplan med en kapacitet på över 2000 personer skulle vara tillräcklig som skyddsrum. Om du orkar titta ända hit in i filmen, ja då ska du bli prenumerant. Och det finns även möjlighet att bli kanalmedlem och för det så får du exklusiva avsnitt bara för dig. 1956 tog beslutet att bygga en ny byggnad för Försvarets forskningsanstalt vid Garnisonen. Läget valdes med omsorg nära Kungliga Tekniska högskolan för att samla expertis och forskning. FOA-huset var alltså uppfört 8 år innan Karlahuset. Men innan vi tar reda på vad som döljer sig under FOA-huset så tar vi en liten titt på taket.
Den generösa byggnadshöjden var inte avsedd för att skapa mer yta, utan för att ge fri horisont åt radio- och radarforskning. Och högst upp tronar en märklig påbyggnad, nästan som ett flygledartorn. Och vad som pågick här inne under FOAs tid, ja, det förblir kanske en hemlighet. Men nu har vi fått chansen att kika in uppe i tornet. Ja, här uppe i tornet i FOA-huset har tiden stannat och jag skulle gissa att den har stannat ungefär 1998. I alla fall om man kollar på de detaljer som finns kvar av möblemang och så vidare. Men det spelar ingen roll för det är en otroligt härlig utsikt här uppe. Om vi pausar bilden här ser vi tydligt FOA-huset i bakgrunden, det höga huset, och till höger har vi en del av den gamla kasernbyggnaden. FOAs dataavdelning QZ utvecklad under 60- och 70-talet. Här fanns en av de första svenska datorerna designad för forskning och militär användning. Den användes främst inom Försvarets forskningsanstalt men även civilt, men mer om det strax. På 60- och 70-talet var datorerna enorma och krävde stora ytor. Hela den här byggnaden är faktiskt designad utifrån datorns storlek och behov. Datahallen QZ var en viktig del av Sveriges satsning på att stärka sin tekniska och militära kapacitet under kalla kriget. De rum där datorerna placerades kallades vanligtvis för datahallar. Och mellan datahallens 2 våningar fanns tidigare ett så kallat installationsgolv, en plats där det omfattande kablaget till datakomponenterna drogs. När Kungliga Tekniska Högskolan och de andra civila användarna fick tillgång till superdatorn behövde man hitta en lösning för att de inte skulle passeras FOAs hemliga lokaler på vägen dit. Lösningen blev en tunnel med en separat entré för civila användare och idag kan man fortfarande tydligt se var den civila trappnedgången i tunneln en gång fanns. Efter att FOAs verksamhet flyttade ut 1974 kunde FOAs källare kopplas samman med Karlahuset. Dessutom byggdes en tunnel som förbinder Karlahuset med TV-huset på andra sidan vägen. Anledningen till att QZ-huset står tomt idag det beror på att man har helt andra planer för det här området i framtiden. Här i QZ-huset vill man nog bygga på höjden och utnyttja det till bästa sätt. Lokalerna här nere där FOAs jättedator en gång var placerad står idag tomma och redo för nya möjligheter. Tidigare har olika filmbolag haft verksamhet här nere med specialanpassade rum för att förvaring av brandfarlig analog film. I de här rummen har det funnits backup-batterier för olika typer av ändamål. Därför kan man se fortfarande olika skötselföreskrifter för batterier. Så att det här har ingenting med 60-talet eller 70-talet att göra utan det här var den senare verksamheten i QZ-huset där olika filmbolag huserade under en tid. Ja, jag vet inte om det finns kvar sådana här direktlarm idag men här finns fortfarande en telefon kvar från den tiden. En unik detalj här nere. Garnisonens färgsättning presenterades genom färgkodade planritningar där varje del av byggnaden och installationerna markerades. Och färgplanen bygger på tekniska standarder, el i rött, ventilation i blått, precis som byggnadsingenjörer arbetar med. Snart lämnar vi Karlahusets dolda värld, men innan dess avslutar vi vår promenad under betydligt äldre konstruktioner. För just nu befinner vi oss i källargången under Svea och Göta Livgardes kasernbyggnader. Något som syns tydligt på de rustika väggarna och de mystiska dörrarna omkring oss. Och ännu finns det rum som förblir outforskade, fyllda av hemligheter som väntar på att avslöjas. Och kanske en dag kommer nästa generations upptäckare att kliva in här, redo att låsa upp de sista dörrarna under garnisonen. Som alltid, tack för att du tittade. Det som är positivt, vad är det tycker du? Ja, det är naturligtvis fräscha miljöer som man hoppas på och
ett annat sätt att kanske mötas i arbetet som blir följden av den här nya miljön. Är du nyfiken på kvarteret Garnisonen? I det här avsnittet gräver vi djupare i historien och hemligheterna. Missa inte det. Vi ses!